Thomas Stenneby, förbundskapten för damlandslaget. Det dröjer inte förrän VM-kval stundar igen. Nej, det är ganska snart. 21 augusti och 25. Och förhoppningsvis efter de två matcherna också ett svenskt damlandslag som ska spela playoff i september. Om en vecka tar du ut truppen. Vad blir det för trupp så här lite före? Nej, men det är klart att stommen kommer att vara den trupp som var i USA och spelade här i sommar. Och glädjande nog också en Lotta Schelin på väg tillbaka. Jag pratade med henne för två dagar sedan och allt går in i planerna. Så vi hoppas starkt på henne också. Hon går in i en tuff träningsperiod nere i Frankrike nu. Kommer hon hem? Upp och springa i bergen i 9 dagar. Det är på en hög nivå när hon kommer hem. Och hon är... Det är klart att hon är viktig för oss. Och en annan som går väldigt bra är Caroline Seger. Riktig mittfältsstrateg. Inte och Sverige leder sin VM-kvalgrupp.